Kommundirektör Rurik Aber, berätta lite vad som är på gång nu gällande fusionsdiskussionen med Vasa stad. Det som vi gör i år, och det går nog in på nästa års sida, så är att vi själv definierar vad som vi tycker att är viktigt i sådana här förhandlingar, att på vilket sätt landsbygden kommer fram och på vilket sätt andra frågor kommer fram, och det är en ganska stor sån här intern process det. Nu då när vi går vidare i nästa skede av det här, så har du något speciellt som du känner att kommuninvånarna redan nu skulle borde få veta, eller de anställda inom kommunen? Det här formar sig ju sakta mak, men vi räknar nu med att konkreta förhandlingar ska kunna vara på våren nästa år. Och före det så är de här liksom, som vi förbereder oss. Och det här är en lång process, och det finns inte så där jättemycket annat konkret just nu. Har vi något som speciellt just från Korsholms kommuns sida som är, vad ska man säga, kanske inte känsliga frågor men viktiga ståndpunkter i de diskussionerna som redan nu kanske förbereds eller som har redan börjat funderats på? No, det är just den här diskussionen som vi har med förtroendevalda. Vi kommer också att ordna hörandet bland befolkningen, och det ser ut som att första tillfället ska vara i slutet av januari, och så går det in i februari också. Och det här alltså kombineras ihop så att det passar ihop med den diskussion som förtroendevalda för.